Hej och välkommen till en trea whisky. Vi sitter här det jämna avsnittet 74. I Iron Wolfers heter jag och sitter här med David Tjeder. Jämna avsnitt, jag är första hejet. Hej, hej, hej. Tjena, tjena för fan. Ja, du verkar ju uppåt. Ja, nu är jag uppåt. Ja, lite ohämmad uppmärksamhet så blir allt bra, eller? Ja, verkligen. Verkligen. Jag tycker generellt i den här podden behöver vi hålla lite mer fokus på mig. Ja. Det känns bra när det är jämna avsnitt. Då vet jag att det finns utrymme för mig att säga något också. Ja, men det är bra. Det är vilken tur att du säger det. Då ska vi försöka ge dig lite mer tid helt enkelt. Så att jag kan prata. Hej Mattias, så kul att se dig också. Ja, hej, det var kul att få vara med på ett litet hörn i den här Davids show. Ja, ni är så jävla lättråd David, det är ju bara så här, vi hejar först på honom, sen går han och lever på dig en vecka liksom. Ja. Ja. Men hörni, dricker ni någon whisky ikväll eller? Jajamän. Som fan. Trevligt. Mattias, vad har du där då? Du, jag har äntligen dödat Smögen Cherry Project 1:1. Den har varit med oss länge. Nu, but it is no more. Och det blev en sån här när man hällde upp liksom så här. Den här går att dela på två, den här upphällningen. Vad fan jag häller på. I'm not going to. Ja. Den är så klassisk, den där missbedömningen i slutet på flaskan när man tänker... Och sen så tittar man på sin dram och bara, du, det där är 8 centiliter. Du. Ah, riktigt så mycket blev det inte, men det blev åtminstone kanske en femma. Okej. Vilket är mycket mer än vad jag brukar hälla upp. Så, ja, inte en deciliter i alla fall. Liksom. Det kan ju lätt bli så när ögonmåttet liksom fallerar totalt och bara, ja, oj men då, verkligen. Kolla. Hoppsan. Den berömda ytspänningen. David, du då? Du sitter med någon pava där och ska läsa innantill här. Ja, alltså jag sitter med ett privatfat som jag fick hoppa in på. Håkan Staff hade det. Det är ett privatfat Port Charlotte, alltså det rökiga Bruichladdich. Du menar Bruichladdich? Precis. Så en 14-årig rökig singelkask därifrån. Det är väldigt bra, den här. Härlig rökbrötare liksom. Så. Vad nice. Förresten, apropå det dricka och så vidare, jag sitter med en Talisker 10. Underbara Talisker 10. Ja. Ja, väldigt bra faktiskt. Där smygrökare liksom. Så, men, mycket bra. I like it. Men däremot så igår... Smygrökare lät sådär. Ja, jag hörde det. Okej, du fattar att du tog upp den. Tack. den är inte så starkt rökig om jag säger så. Men däremot igår så hittade jag när jag gick igenom min väska, sista samplet som jag fick av Janne Eberhardt som heter Mystery nummer 2. Då tänkte jag, fasen är det här? Där måste jag ju prova. Och för er lyssnare som var med för några veckor sedan så hade Mystery 1 var ju jättegott, kul, så här, smakade bra liksom. Och det var ju absolut gott vodka som hade legat på ett litet fat av nyek tror jag i typ en vecka. Ja, något sånt var det väl va? Ja, jag tror det. Mm. Och min gissning på det här då var att den ganska framträdande vodkasmaken var att det här är samma sprit men efter typ ett dygn på det där fatet. Nej, det är det faktiskt inte. Däremot så är det är en legendarisk whisky som du har fått smaka, Jeroen. Det är Statesman. Nej, det är sant! Underbart! Okay. Så gissningen är väl inte alldeles oäven när du säger att det är väldigt neutral sprit som legat på fat ganska kort tid liksom. Ja men jösses, okej, den smaksensationen som jag fick, det var verkligen så här: okej, det här är vodka och i bakgrunden finns det faktiskt whiskysmak också. Ja, men det var tänk, det smakar verkligen vodka. Jag har inte tänkt på att det smakar så mycket egentligen, men det här är liksom den tonen som ligger först. Först och främst. Och sen där bak lite längre bak i rummet där liksom kommer whiskyn tassande och bara hej, jag är här också. Tjena, hej. Ja, men precis. Så att jag drack faktiskt inte upp hela. Förlåt. Nej, det är inte konstigt. Det är inte en jättegod whisky. Men det kan man inte påstå. Den är inte så dålig som det brukar påstås, tycker jag generellt. Men det är ju väldigt liksom... Mm. Det är ju inte någon high-end grej precis. Det var verkligen ingen high-end grej. Nej. Men tack Janne Eberhardt, det var väldigt roligt. Bra där, mysigt. Och vi testar det.
Vi har en läsarfråga som har legat och lyssnarfråga heter det fortfarande. Som har legat och mognat lite. Never gets old, vill jag bara säga. Hur? Och nu tror ju våra lyssnare att det här är någonting som vi på något sätt repeterar innan Jeroen ska säga fel. Men nej, ja. Det är det inte. Han är så här dum. Han har jobbat med tidningar. Han har jobbat med tidningar sedan 94. Det är liksom svårt att liksom så här byta medium. Det går inte liksom. Nej. Oh, gosh. I'm sorry guys. So sorry. Okay. Jag har en följdfråga från Martin Arvidsson som har legat och skvalpat här. Mattias, care to do the honors? Ja, men jag läser väl då lyssnarfrågan. Ooh, wow, vilken mångbottnad grej det här blev. Ja, han skrev för, ja det är ett tag sedan nu då, men han skrev så här: kan inte resonera vidare om fördelar med att buteljera små batcher på säg 3-4 fat jämfört med single casks? Hur gick resonemangen bland folk i whiskybranschen som David pratat med? Exempelvis kan fler fat ge fler kompletterande nyanser och större komplexitet eller öka chansen för bättre balans. Har risken ökat för undermåliga single cask buteljeringar i takt med kraftigt ökad efterfrågan? Det var ju jättemånga frågor där på en gång. Ja, verkligen. Jag kallar det en följdfråga. En följdfråga. Ja, men han frågade någonting och sen så resonerade vi, det kanske var kring uttrycket small batch eller någonting, och så sa jag den där saken med att det ofta blir bättre med om man tar liksom 3 fat eller 2 fat bara och blandar ihop, så är det att den här fascinationen för single casks är liksom felaktig utifrån whiskyns kvalitet, men någonting som har väldigt så här högt renommé, det här med att det heter single cask. Ja, precis. Hög status. Och det var väl säkert från Frida Birkehede-tiden till och med, att hon såg upp det här med single cask. Ja, vi har snackat om det efteråt såklart. Vi gör ju en Leo liksom. Ja. Pratar om det flera gånger. Men alltså, grejen är den att det här är ju en typisk sån här grej som jag, det här är inte någonting jag har så att säga konsekvent intervjuat folk i branschen kring, så jag kan inte säga så här hur så här, resonera mer. I sådana fall så skulle vi behöva ha lite intervjuer här kanske i podden där vi liksom vänder oss med den frågan till, men däremot så har jag hört det och läst det från väldigt vad ska man säga, välrenommerat håll så. Och jag har hört det flera gånger om, och då har det nog varit mycket det att det är både större komplexitet egentligen och bättre balans. Alltså båda de delarna. Om man tar liksom 3-4 fat istället för en single cask liksom. Precis. Vad kallar man det då? En liten, en sån här minivätting? Ja, en minivätting. Alltså jag tycker ju för min del att det vore coolt om man kunde ha så här small batch. Att man kunde reglera det på något sätt. Så att man säger så här, small batch, det är liksom absolut max 10 fat. Helst ännu färre. Man säger så här, för att nu kan ju liksom jätteframgångsrika varumärken, när de gör en så att säga begränsad utgåva, då kan väl det få heta limited edition då. Det kan ju vara allting upp till 20 000 flaskor beroende på hur stort destilleriet är och sådär. Men just small batch, att det skulle sättas lite hårdare. Men då har jag ju just förstått att gärna det här också, att om du tar, säg att du har fat 1 och fat 2. Och så tömmer du ut dem i en tank, blandar ihop dem och sen häller du tillbaka dem på fat 1 och fat 2. Så att du har både blandat whiskyn och du slänger tillbaka det på fat. Okay. Och sen kan du låta det gå bara en vecka eller någonting liksom. Men du låter det, alltså det här med marrying-processen då ska det ju vara några månader egentligen. Okay. Att man låter det gifta ihop sig lite mer. Men att det ofta blir, alltså whiskyn som resulterar här kommer vara väldigt mycket bättre än whiskyn från fat 1 respektive whiskyn från fat 2 för sig. Och att det här med när man blandar väldigt, väldigt många fat, då riskerar ju kanske något lite så här halvsunket fat att hänga med. För man tänker, det jämnar ut sig liksom med, vi blandar ändå 1000 fat här, eller vi blandar 400 fat. Så här, om du åker med några som inte är jättebra, det är liksom... Det märks inte liksom. Det kommer inte märkas.
Och det gör det säkert inte heller. Nej, om man inte är någon slags extrem supertaster liksom. Just det. Men du, David, hur ser det ut idag då? Du tror inte att det, alltså, man får inte kalla någonting för single cask, antar jag, om det inte liksom är från ett fat, men alltså, handen på hjärtat, tror du inte att liksom folk, att destillerier kallar grejer för single cask när de har gjort just det här, att de har tagit några få fat blandat på det här sättet liksom? Eller det är ju, jag antar att det är ganska kraftigt reglerat. Alltså det som är det luriga där blir ju i en modern värld så är folk lite för kunniga för att man ska våga, därför att grejen med single cask är ju att den, om de ska vara åtråvärda så ska det också stå number of bottles. Ja, just det. Och om du då ger ut liksom en, det här är en single cask, det finns 1000 flaskor. Liksom, det var ett stort jäkla fat, hör du. Du, dö! Så blir det liksom att det här går ju inte. Och dessutom en väldigt positiv grej med den här databasen Whiskeybase är ju att det är ju tillräckligt många entusiaster världen över som faktiskt registrerar sina flaskor i Whiskeybase. Så att det kan ju då stå, jag kollade upp en buteljering, jag provade en Springbank igår, buteljerad 2006. Det är inte galet länge sedan, men det är ju ett tag sedan liksom. Och då, om man litar, om folk i Whiskeybase håller någorlunda ordning på sina samlingar, då finns den registrerad hos typ 130 personer i Whiskeybase som är så här, den har jag i min samling oöppnad. Så att om liksom något destilleri skulle ge ut, ja men precis, om destilleri ger ut en single cask utan att säga hur många flaskor det blev ur fatet och släpper den, då skulle man kunna hamna i ett läge där det är så här, vänta, det är 1800 pers i Whiskeybase som säger att de har den i sin collection. Och då skulle ju destilleriet få det hette om öronen, så att säga. Löpa gatlopp, liksom. Ja, just det, just det. Ja, men vad bra. Då är det ju liksom så att det är lite svårfuskat fortfarande då med liksom single casks på något sätt. Ja, det alltså, som är... Det är bra på det sättet i alla fall. Ja, men det känns som en... Den tror jag skulle vara svår att göra. Men däremot så tycker jag den här... Så att det som är sorgligt, tycker jag, det är om man tänker sig om de här rösterna som jag har hört och som jag har läst och som verkar kunna mycket, de säger så här, ofta är det egentligen bättre att köra 2 eller 3 fat. Det blir bättre whisky än att köra den här single cask. Då är det ju lite synd att folk är så besatta av single cask. Liksom, då vore det ju trevligare om de kunde ge ut de här riktigt small batches då kanske. Ja, för det är ändå en väldigt liten del av all single malt vi pratar om. Vi är ju ändå på någon så här über-nörd-nivå. Ja, eller hur? Ja, jo. Men sen var det en intressant slutkläm där, tycker jag, på Martin. Ja, han undrar ju om risken har ökat för undermåliga single cask-buteljeringar i takt med ett kraftigt ökad efterfrågan. Ja. Och då tänker jag så här... Ja, det var ett kort svar. Ja, ja, det har det. Tack! Nej, men jag tänker så här. Om man jämför med så här som Mattias, du kan ju mycket om musik. Ja, ganska. Ja, och så tänker man sig så här att det finns... Han har lyssnat på 1000 skivor. Under den värsta... Under den mest intensiva så här perioden när grunge var superinne... Mm. Betyder det att under den perioden ökar risken att dåliga grunge-skivor ändå säljer mycket? Måste svaret vara ja, eller hur? Ja. När liksom grunge är så här galet inne, alla som spelar typ grunge blir signade, alla får ge ut en skiva, musiken är så het så allting säljer oavsett. Där är vi på single casks. Där är vi kanske inte bara på single casks, utan vi kanske är det på whisky. Okej, okay. That bad, huh? Ja, men tänk... Jag borde ha sparat resten av det där Statesman-samplet, alltså. Kanske är värt något snart. Men, jag vet inte om vi är där på whisky, men man skulle kunna argumentera för att vi är där på whisky. Att varan är så het i sig, så du kan sälja nästan vad som helst. Det där är ett ganska bold statement från din sida, måste jag säga.
Ja, men... Jag tror att många kommer reagera och säga app, vänta här nu. Nej, men jag tänker så här, alltså, åtminstone en viss typ av whisky. Om man tänker sig att man är en oberoende buteljerare som idag har ett fat med, säg, 20 år gammal Bonahaven. Och bredvid så har man en CD med Pearl Jam. Nej? Ja, precis. Ja, och så är det så här, man vet att så här, men tyvärr så är det här fatet ganska, det är uselt liksom. Det är ingen bra whisky i det här fatet. Okay. Eller ingen bra whisky, men det är inte i nivå av vad man kan vänta sig av en 20 år i Bonahaven, säger vi. Right. Så det är så här, ja, men det är, året är 2021. Det här kommer jag sälja slut på 5 sekunder ändå. För att folk är så här, det är en 20 år i Bonahaven. Och så är det slut. Just det. Och det kanske är så liksom att varan är så het att det går att liksom sälja saker bara på att det är saker. Bara på vad det står på flaskan liksom. Inte kanske med all whisky då, men att det... Och då tänker jag, har risken ökat för undermåliga singelkaskbuteljeringar i takt med kraftigt ökad efterfrågan? Absolut, skulle jag säga. Ja. Just det. Det är ju rätt obehagligt faktiskt. Och det kan ju också straffa sig liksom, i längden. Eller det brukar ju göra det. Liksom. Räfst och rätta ting. Och kanske behövs det lite grann i den här branschen när det är så jävla hett och balt och single casket liksom. Ja, och sen också när i en, men baksidan, det finns ju den här också, så här, i en värld där åtminstone de här riktigt återvärda liksom just single cask eller att det är så här special whisky. Det kanske också är så att i en värld där alla tänker att flaskan kommer att gå upp i värde. Men det fanns ett uttryck för det där, va? Eller hur? Ja, det här greater fool theory som jag pratat just det, om. Ja, just det. Men här tänkte jag mer på den här, i en värld där alla tänker, jag köper den här flaskan, den kommer att gå upp i värde. Och så säger vi att det är en single cask Ardbeg, liksom, utgiven av Ardbeg själva. Den är 20 år gammal, så den är dyr som fan från början. Men den är så här, och det finns bara 300 flaskor. Av då, när alla tänker sig att flaskan ska gå upp i pris, då kanske det bara är 5 som öppnar flaskan. Ja, just det. Så hur fan ska någon kunna veta om det är bra whisky eller inte? Nej, visst. Alltså, om vi alla bara sitter och hårdar flaskorna och inte öppnar dem, därför att vi tänker, det här går upp i pris. Just så det här blir ju en jättebra investering för mig. Då spelar det ju liksom ingen roll vad destillerierna häller i flaskorna. När det gäller då, menar jag bara, de här extrembuteljeringarna. Ardbeg kan inte hälla liksom pissdålig whisky i Ardbeg 10. Nej. För de blir ju öppnade liksom. Ja visst. Så att, jag vet inte, andra perioder och andra branscher, översätter till vad som helst. Jag tycker just musikbranschen är ganska intressant att jämföra med. Där det är den lilla skillnaden då, att där är det ju så här att du kan ju lyssna på skivan innan du ens bestämmer dig för att köpa den. Och inse helt plötsligt att det här var ju skräp. Ja. Men du kan inte kanske kliva in och be att få ett smakprov på 20 år i Bonahaven. Nej. Ur ett fat. Nej, precis. Men du kan, grejen är den att med tillräckligt stor hype för någonting. Ja, absolut. Så kan ju en artist sälja skivor bara på att det är, den här artisten har nu släppt en ny skiva. Och sen efter liksom ett par år så börjar folk tänka efter och säga så här, fan, den där var egentligen ganska dålig. Den där plattan som den här personen släppte. Men det kunde vi inte se då, för att det var liksom en ny skiva med den liksom. Precis. Jo. Men det är ju, alltså, det som krävs för att upprätthålla hög kvalitet i liksom en marknad, det är ju liksom att kunderna är väldigt noggranna med att bedöma kvaliteten. Och det gäller ju absolut för single malt på ett sätt. Vi är ju skitpetiga. Och så här, den här smakar, nej, jag tror att jag anar en liten touch av diskmedel. Å andra sidan
så finns det så många av oss som man kan sälja nästan vad som helst. Men finns det också en fara i, och här kan jag liksom dra mig själv som ett exempel. Finns det en fara i att folk är så, i brist på ett bättre ord, förälskade i ett destilleri så att de köper vad som helst? Jag kan ju bara som exempel då säga att jag gillar ju Simple Minds. Bandet, ja. Simple Minds. Jag gillar. Har gjort det. Alltså, ja. Gillar. Mer gemene man kanske gillar. Ja. Jag tycker väldigt mycket om bandet Simple Minds. Och de är ju ett band som fortsätter att ge ut skivor än idag. Mm. Liksom, fast folk, de kanske inte borde. Det där var ju sådana här 80-tals som arena rock. Ja. Och allt har ju i ärlighetens namn inte varit bra som de har gett ut. En del stort grejer av det att säga så, tycker jag. Ja, det bär mig emot. Men, men allt har inte varit bra. Men man har ju som hardcore-fan överseende lite grann med det. Man vet ju att de har gjort bra grejer och kommer göra bra grejer när de får den här lilla inspirationen. Kan det vara lite samma sak, att man är lite så här förälskad i ett visst destilleri eller en viss typ av whisky, så att man har lite överseende med att det här var kanske inte så jävla gott egentligen. Men det är ju ändå en kaflochenflosch liksom. Alltså jag tror ju absolut det, innan David får börja prata. Jag vet att du vill börja prata, men jag kan verkligen tänka mig att liksom, och det, jag tror att också att det ökar om du liksom har köpt en flaska som liksom kostar sig 3000 spänn. Det är liksom inte som så att du liksom så här, ja, jag smakade den. Den smakade skit. Köp den inte, liksom. Utan jag tror att människan är konstruerad på det sättet lite grann att man vill försvara sina val som man har gjort. Ja. Och liksom så här, ja, med en halv liter vatten här så tycker jag att jag hittar väldigt spännande toner av gummistövel. Alltså, våt asfalt. Ja, eller hur? Vad hade vi mer? Liksom? Motorolja, skit, maskin. Ja, precis. Men alltså, våt asfalt är ju bra grejer. Kom inte här nu och blanda ihop korten. Gummistövel vill vi inte ha, men våt asfalt är ju bra. Men jag tror verkligen att så är fallet liksom, att om du har köpt en dyr fin flaska så bär du emot och säger att så här, fan, vet ni vad? Liksom, jag älskar ju Kaflochenflosch, men det här smakar ju inte bra. Liksom. Nej. Men och sen, jag tror absolut att det är precis så, särskilt med de riktigt dyra. Det är därför också, det är väldigt ovanligt med de som har privatfat från olika svenska destillerier. Det är väldigt ovanligt i grupper att man hör. Jag har sett det några gånger, men att folk säger så här, mitt fat blev inte så bra. Nej, okej. Okay, man har emotionellt investerat så mycket i det där fatet som man kommer tycka. Och då är det ju också så här, då är ju whiskyn skitbra för dig, men det kanske inte betyder liksom att den faktiskt objektivt är det bästa fatet. Sannolikheten om liksom 4000 människor har köpt fat på destilleri A, så kanske så här, sannolikheten att ditt fat är det bästa fatet är ganska låg ändå, typ en på 4000 faktiskt. Ja, precis. Men visst, man försvarar sitt val, så att det är ovanligt att man säger om sitt älsklingsdestilleri, om man har mycket den, många har ju den liksom. Det här är ändå en Kaflochenflosch. Men så att besvara Martins skitbra fråga just när har risken ökat för undermåliga singelkastbuteljeringar i takt med kraftigt ökad efterfrågan, då kan vi ju ganska samfällt svara att ja, det har den. Ja. Och nu går ni alla hem och så sätter ni på Alice in Chains, Jar of Flies och sen så går vi vidare i livet. Nej, men vänta, vänta här nu. Ni ska ju sätta på Pearl Jams andra platta ni ska dra. Ah. Det är mycket bättre. Ja. Det är den med fåret på, va? Yep. Ja, det är faktiskt en riktigt bra platta. Ja. Som det tvistas lite grann om den heter Five Against One eller Versus. Ja. Ja. Okej. Okay. Bra platta, det håller jag med om. Veckans destilleri trodde jag först på riktigt allvar skulle uttalas på riktigt kraftfullt tyska. Ja, men Mattias, jag är inte säker på det. Du har ju wanna try? Ja, jag kan försöka, men eftersom vi vet att destilleriet härstammar från Frankrike så tänker jag att det kanske ska uttalas Varenhem istället för Varenhem eller någonting sånt.
Implativ. Gud vad nu konspirerar ni här. Alltså jag måste in och klicka lite i mitt bokmanus som jag ska kunna säga. Vi kan ju pausa tiden lite grann här och säga att liksom, Mattias fick bestämma när vi skulle spela in och då sa jag okej då, Pilutta, då tycker jag att David ska prata om ett franskt destilleri. Dö. Pilutta. Och här är vi. Och här är vi. Okej, okay. Alltså det enda jag kan från huvudet om, då tror jag att det är Varungen, men... Right, så är det. Det ser ju väldigt tyskt ut det där, men det är ett efternamn tydligen, för nu har jag lyckats klicka fram det i min whiskybok. Alltså det enda jag hade kunnat säga innan var att det är det äldsta franska destilleriet och att whiskyn heter Armorik. Mer än så då måste jag liksom in. Och det är tydligen det grundades år 1900 av Léon Varungen. Och de drog igång whisky tydligen någon gång på 80-talets mitt. Så de är först i Frankrike. Och just det, precis 1998 släppte de den första franska single malt whisky någonsin, Armorik. Nu blir det rakt avläsning ur boken här, för det här är ju ungefär vad jag kan. Är det dina älskade hybridpannor nu igen? Nej, de kör faktiskt, de har traditionella kopparpannor. Olala. De gör riktig whisky. Okej. Och sen så kör de även sin egen... De gör sin egen grain whisky för sina egna blended. Nu ska vi se, vad står det med här? Jaha, de gav tydligen ut en rye whisky 2015. Och Armorik är de mest kända. Core range är tydligen Edition Originale och Cherry Finish. Eller Cherry Finish. Ja, just det. C'est pas vrai. Har du smakat någon? Jag har någon gång smakat den där vanliga Armorik och tyckt att den var ganska så här, väldigt mild och snäll och lite tråkig och så där. Alltså inte någonting direkt att... yvas över, precis. Jag har ju alltid brukar alltid vilja hojta om Glanarmor då. Så vars rökiga whisky heter Garnug. Men de orökiga heter Glanarmor som destilleri. Men den har vi haft som veckans destilleri en gång. Så nu får jag inte hålla på och prata om den. Ja. Men Varungen är ett ganska stort destilleri. De kör ungefär 200 000 liter om året. Alltså stort för att vara ett litet... Ja, stort för att inte vara Skottland. Ja, okej. Okay. Då är 200 000 liter stort. Men en egen grain whisky också. Så, jaha. Mm. Men som vanligt tycker jag man blir nyfiken. Liksom, det är så här, hur smakar det här? Ja. Mm-hmm. Får ju kolla upp. Absolut. Merci. De rien. Bra. Det är ju roligt, jag kan ju faktiskt franska på riktigt. Så jag kunde ju köra, jag hade ju kunnat köra här på franska. Men lite snobbigt va? Ganska snobbigt och du hade sett två stycken frågetecken framför det här i skärmen tror jag. Samt en massa lyssnare som tyckte jag var ett drygt frankofilt as. Veckans ord är någonting som vi ramlade på nätet. Varför, Mattias? Alltså det har ju figurerat ganska länge här nu, men jag är inte helt hundra på vad det är. Men ordet vi ger till David, som du ska få diskutera, är kortleken. Man läser ibland så här, men jag har en full kortlek. Ja, det har jag också. Ganska många faktiskt. Jag tror man sällan läser, jag har en full kortlek. Man kanske läser, jag vet en. Som har. Okay. För att om det är många som har en full kortlek, då är de skogstokiga eller ljuger. Okej, skogstokiga. Snackar vi Uno och spelkort? Vänta. Vad är det? Nej, men det måste ju vara den här japanska, va? Japanska whisky. Ja. Eller? Ja, så jag behövs ju inte i den här podden. Trots att jag var här också. Är det ett destilleri som gav ut 52 olika utgåvor. Det är helt korrekt. Kortlek. Boom, shakalaka. Okej, men vilket ni har lyssnat på en trea whisky. No one day, and then you be the master. I'm the master of evil, Darth. Nej, men alltså, vilket destilleri var det här då, David? För det är Hanyu. Japanska destilleriet Hanyu nedlagt och sen så köptes lagret av Ichiro Akuto
eller Akuto. Jag säger alltid Ichiro Akuto, men jag kan ju inte japanska, så att nu ska jag han heta man säger han bodde i Borås. Ordentligt. Ichiro Akuto. Ichiro Akuto. Han bor där på Allégatan, vet du, det är Ichiro. Ichiro eller? Men han började ge ut dessa whiskys då. Det var hans släkt på något sätt, om det var hans farfar, hans någonting. Så att det finns en släktkoppling för honom också med det här Hanyu-destilleriet. Och gav han ut single casks med Hanyu-whisky. Och då finns det 54 whiskys i den här serien. Eller om Wait, det är 56, what? Därför att jag tror att det är två av korten som typ så här, säg, spaderkung, eller jag bara drar till med någonting, finns i typ två olika versioner. Det finns två av korten som finns buteljerade i två olika versioner. Well, you would have been shot in Texas. Ja, men sen, kort. Ja, men och sen finns det en joker i färg och sen så finns det en svartvit joker. De följdes jättelångt efter att hela serien var buteljerad, så gav han ut jokern och den svartvita jokern. Och det är legendarisk whisky därför att de där går ju liksom, det är single casks, det är japansk whisky, det blev en hype om japansk whisky. De sägs vara skitbra. Så de går ju för totalt astronomiska summor numera. Alltså en flaska går för, vad vet jag, 300 000 spänn. Alltså det är, jag vet inte ens om det är 300 eller om det är 80 000. Jag har ingen aning. Det är liksom teoretisk whisky. Alltså det är ju inte någon som öppnar dem där längre liksom. Nej. Och då finns det då några få som är så här, ja men jag har alla 54. Och då kommer alltid någon och säger så här, vet du att det finns två versioner av som kläverdam. Typ, han buteljerade halva fatet i september och sen resten av andra halvan i december. Två olika alkoholhalter. Har du dem då? Begriper du det då? Typ så. Okej. Okay. Wow. Okay. Ja. Men det som är roligt är att det har fått mig att tänka så här, varför har inte fler destillerier gått vidare med att hitta liknande grejer som är så stora serier? För det coola och kultiga med kortleken är ju att det är så många. Och det borde, nu finns det någon som gör något liknande, tror jag, med Mahjong. Vad heter det? Brickor heter det, precis. Ja. Men det borde gå att hitta andra saker som är... Alla gatorna är monopol. Exakt. Ja, men for reals. Alltså, det borde ju gå att göra. Jag tycker man kan ta ett större grepp, typ Vintergatans stjärnor. Varsågod. Ja, precis. Eller alla galaxer. Ja. ME-127. Ska de släppa? Ja, jäkligt bra. Lite röker, va? Okej. Okay. Men så det är en, men, det är en, men alltså hur många fanns det av varje kort då? Ja, men alltså de var ju single casks. Den enda som är en vetting är ju den här jokern som är i färg. Och det är den enda av de här som faktiskt jag har druckit, och även ni två. För vi har, jag hade med mig sample på den någon gång när vi var ute och åkte båt. Jag tror faktiskt att jag har fått ett sånt sample av dig också. Ja. Det roliga är att jag köpte den där flaskan. Den kostar ju liksom sinnessjuka pengar nu. Och det här var ju på den tiden då man kunde sampla på Facebook i olika slutna grupper. Så jag samplade upp hela den där flaran. Och jag lyckades inte liksom sälja slut på samples på den. För jag ser det står den där bakom dig i hyllan. Vänta lite! Liar, liar, pants on fire. Eftersom jag har sorterat, vad ser ni i bild? Nej, men jäklar. Nej, men kolla. Ja, visst, sir. Ja, det är sant faktiskt. Där har det vi var en sån. På en, har ett gäng, tror jag, 10 stycken eller något sånt där. Men det är lite roligt hur någonting var så här otroligt, har blivit otroligt, otroligt hypat, men ännu inte var brett känt. Så folk var så här, just det. Oj, det låter dyrt med den där flaskan. Så här, vad är det för något? Man bara... Det är ett nerlagt japanskt destilleri, men ja. Men så den är lite större. Alla andra är single casks, så de är ju bara så här att det finns ett par hundra flaskor liksom. Men jag vill verkligen tycka, jag tycker det borde fler såna här serier som är större borde, alltså fler borde ha snott det. Den idén, typ alla orter i Skåne. Jag har en givna. Jag lägger ut den här, så är det bara att ta den.
alla Simple Minds-plattor. Sug på den serien. Ja, det lär ju finnas något. De bor ju i Glasgow, så att... Aha. Ja. Fast han dricker ju mest vin, Jim Kerr. Fjant. Ja, nej men hörni, nu tycker jag att vi ska gå och lyssna på Soundgarden, och medan vi gör det kan vi surfa in på n3whiskey.se/74, så får man se var det här franska Leslie Varenhain ligger någonstans. Hej! Ja. Första ordet som jag fick lära mig på franska. Hej! Ja. H-E-I-N. Exakt. Ja. Eller uttalat. Mycket bra. Vi tackar för den franska lektionen och ja, fortsätt. Gör som Martin Arvidsson och skicka frågor och tyck till. Gör ni enklast på facebook.com/entrewhiskey eller mejla på hej@entrewhiskey.se. Det var Mattias, trevligt. Au revoir, à bientôt. Oh, oui, mais c'est bon. Hört. Ja, prosit. Tack. Jag grodätare.